Jens Asko där med en hans IFK Göteborg sparkar igång tävlingssäsongen 2024 på bortaplan mot Nordic United FC från Södertälje som alltså slutade tvåa i ettan norra och ingenting annat i fjol och kvalade mot Superettan men fick där ge sig mot Örgryte. Ett tidigt första anfall för Blåvitt och första avslutet kommer här och det kommer från Lukas Kåhed mot Superettan. För bara ett par månader sedan noterat att de var nykomling i tredje högsta serien i fjol. Ja, hur långt kan han komma? En bra bit och det är straffspark för Nordic United. Stort plus i kanten förstås till Mohammad Fasal. Frans Osenfeller att mot Dahlberg för ett ledningsmål. Hur säkert som helst. IFK Göteborg är i underläge. Johan Feller att ger Nordic United ledningen. Sörmland, Santos här, med god balans, Gellerup finns där inne. Nordic har stått upp, klart bra defensivt och titta här då, vilket läge! Nordic United för ett 2-0-mål och det är 2-0! Och visst är det Johannes Tahan, 15 år ung, som inte gör något som helst misstag. Och kvalade mot Superettan i november, dubbla 0-1 förluster mot ÖIS. Avslutade serien urstarkt med seger i de åtta sista matcherna. Tog andra platsen i slutändan. Blåvitt för en reducering. Här kommer avslutet. Styrs på vägen. Det är reducerat. Precis vad IFK Göteborg behövde. Och det är Mucholli som gör målet. Ja, intressant boll. Oskar Pettersson kommer loss med Melke Mitchell med bra målvaktsspel. Uppfattar situationen snabbt. Thomas Santos stormar framför Blåvitt. Första som händer här i andra halvleken och en straff för IFK Göteborg. Och det finns åsikter om detta i detta Nordic United. Kort ansats även på honom, jämfört med Fellrat straff då, i den första halvleken. Och han räddar den! Angelo Melke Mitchell, 18 år ung, ser till att det fortfarande är 2-1 för Nordic United. Fin bollbehandling, inlägg är att vänta, här kommer inspelet från Kåhed. Tronsen i samarbete med Mucholli som är Göteborgs enda målskytt så här långt. Här kan nästa mål komma, men vilka räddningar gör med kvitteringen ett faktum? Målskjutsmål från Thomas Santos. Dessförinnan en kanonräddning från tonåringen Melke Mitchell. Utrymme för Kåhed. Det är han bra. Lukas Kåhed passar. Och Melke Mitchell är där. Karlstrand med avslutet. Fortfarande oavgjort i Södertälje. Nordic sticker upp här. Ali här ute.
Fellrath i boxen, den gängliga anfallaren som gjort ett av målen här idag. Ali letar. Här kommer lyftningen mot Fellrath och då kan det bli farligt. Det kan bli riktigt farligt för det är 3-2 till Nordic. Han är tvåmålsskytt. Och det är ju en rejäl kalldusch för IFK Göteborg. Då Fellrath lobbnickar in sitt andra mål för dagen. Ännu bättre publiksiffra kommande helg då Djurgården gästar. Skottet kommer här! Stolpträff och Melke Michel har marginalerna med sig. Nästa möjlighet kommer här! Och den kommer för en av målskyttarna, Mucholli. En spelare som varit i blickfånget flera gånger här idag. Svensson lyfter in. Bollen fortfarande i spel. Och straff. Gult kort lika så. Ja, ska han göra det igen? Den är Angelo Melke Michel. Mucholli, än en gång mot Melke Michel. Och inget misstag den gången. Det är kvitterat i den fjärde tilläggsminuten. Intressant att se hur Nordic United, som har precis allt att vinna här idag, resonerar. Det är några minuter kvar. Blåvitt förstås rejält missnöjd om de inte får med sig en trepoäng härifrån. Och nu kan det smälla igen! Och så blir det också fallet. Kolbein Tordarsson, 4-3.